Värdet på en aktie var 1500 kronor och den fördubblades på tre år. Så hur stor är då den årliga procentuella ökningen? Så här kan vi göra på lite olika sätt. Vi kan ju titta antingen på just den här uppgiften eller så tittar vi bara på förändringsfaktorn. För det är ju egentligen bara den här förändringsfaktorn som är som är intressant i det här fallet. Så Vi kanske, vi löser den på två sätt. Alternativ 1 är att titta på att vi har 1500 kronor på den här aktien. Så 1500. Vi skriver så här 1500 här nere. 1500 gånger den här förändringsfaktorn som är x. Och Det är tre år, så det blir upphöjt till tre lika med 3000. Och Anledningen till att jag flyttade här det är att eftersom att jag introducerade x här, så måste jag tala om vad x betyder. Så antag att den årliga, årliga förändringsfaktorn är x. Sådär, så då vet jag vad xet här betyder. Och så Sen ska jag lösa det här. Då tar vi och delar båda sidorna här med 1500 för att få xet ensamt. Och Då får jag här X upphöjt till 3 är lika med 2. Och sen då så upphöjer vi båda sidorna till en tredjedel för att få veta vad x är. Så x är lika med 2 upphöjt till en tredjedel. Så 2 upphöjt till en tredjedel. Det är då ett x som är ungefär då 1,2599, alltså 26. Sådär. Och det här då i 1,26 lika med 126 procent, och, så där. och så tar jag 126 minus 100 Det är lika med 26 procent. så vi får då en årlig procentuell ökning på 26 procent. så svar... ökningen 26% per år. Alternativ 2 när man löser den här det är bara att bara titta på förändringsfaktorn. För om jag har 1500 och så sen gånger med någon total förändringsfaktor här och det ska bli 3000. Ja, då måste det stå 2 där. Så en Då kan man skriva på det här sättet. Ehm, nu ska jag se. en Fördubbling betyder en total förändringsfaktor som är 2 lite när jag skriver. Antag att den årliga förändringsfaktorn är X så får vi då x upphöjt till 3 är lika med 2. Det man tjänar på alternativ 2 är att man slipper vad värdet på aktien kostar före och efter. Utan man fokuserar sig bara på förändringsfaktorn. Men härifrån så blir det ju samma lösning som jag har där. då. Så att Det är bara början som det skiljer sig åt. Vilken metod man väljer, vilket alternativ man väljer är helt upp till er. Det är, man tar det som man tycker känns bäst. Här då.